Gött. Benjamin Edman heter jag. Och om man inte känner mig så är jag laholmare, utsänd missionär dit visserligen. Så. Men för 6 år sedan faktiskt, vi är riktigt etablerade hallänningar. Jag har tangerat vars jag har bott längst i hela mitt liv nu här i Halland. Så jag kan ändå säga att jag är hallänning nu, även om det inte hörs. Jag är original från Vilhelmina i södra Lappland. Exakt, där har vi en till som känner trakterna. Och vi flyttade till Laholm för att plantera församling. Vi började med en kvinna. Och nu är vi nästan 50 personer. Vi alla har gått med utmaningar i pandemin. Vi har gått välsignelse i pandemin. Vi har aldrig vuxit så mycket som under pandemitiden. Då vi har nått ungdomar över hela Laholm. Och det är så spännande att se hur mycket ungdomar längtar efter Jesus. Ibland tror vi att det är trögt, men ungdomar längtar. Och min uppfattning är att många ungdomar numera är väldigt öppna också. För du möter muslimer i skolan, du möter kristna i skolan. Och växer nyfikenhet. Vad är det här med Jesus? Vad är det här med tro? Och så har vi en öppning in. Det var vem jag är. Jag tror att vi har en Gud som är stor. Och jag tycker det är så skönt att när han då säger så här att, nu hoppas vi att det är bra Benjamin, att det inte hänger på mig, utan det hänger på Jesus. För det är inte mig man kommer förväntan på, för jag är bara Benjamin. Men vi har en som kan göra vad som helst. En Gud som är så stor så vi kan inte förstå det. Och det är han som gör att vi får en bra gudstjänst. Så nu fäster vi blicken på honom och säger, Jesus, vi är här för dig idag. Amen. Jag kom precis hemifrån Latinamerika. Jag har snart varit 24 timmar i Sverige. Jag jobbar med något som heter Testa Mission också. Där vi skickar ut ungdomar och så är de där i 9 månader i olika länder. Och så lär de sig hur lever de med Jesus här? Hur bygger de församling här? Och så kommer de hem till Sverige mer brinnande än någonsin. För där har man liksom högsta volym på alla reglage. Man hör inte som man själv tänker när man är på gudstjänst. Här är det väldigt så här, i Sverige är vi ganska lugna och försiktiga. Jag har varit ute och tagit med 7 ungdomar från Sverige som ska vara på 2 olika ställen i Peru. Och vi har sett år till år hur de här ungdomarnas liv förvandlas. Vi har en väldigt hög statistik på hur många av ungdomarna som kommer tillbaka och lever i tjänst för Jesus när de kommer hem. Så det är väldigt spännande. Jag är väldigt spänd för maj när de kommer hem igen och får se vad har hänt under året. Men bara en sak. Det är en sak när man är. Nu ska jag sänka tempot. Det var en som tolkar som sa, håll igen lite grann nu Benjamin. En sak när man är i Latinamerika. Någonting som de säger alla gudstjänster. Det är att de säger så här. De frågar publiken. Quem vive? Vem lever? Och så svarar alla. Cristo! Och så frågar man. Jesu nombre. Och, amen. Och till hans namn. Ära. Så jag tänker vi ska öva och elda igång oss lite grann här idag. Som jag säger så här. Quien vive? Jesu nombre. Amen. Så nu. Nu har vi satt äran på rätt ställe. Nu vi vet vem som lever. Varför vi är här. Så nu. Nu känner jag mig liksom okej för att köra igång. Mitt tema idag är One Sheep Church. En kyrka för ett får. Det låter inte lika fint på svenska, så därför tog jag det på engelska. Och vi ska läsa i Matteus evangeliet, kapitel 18, vers 12-14. Har man med en bibel så bläddra, annars kommer det att komma på skärmen också. Men det är viktigt att man alltid läser bibel samtidigt som predikanten. För rätt vad det är så är någon predikant som man läser fel eller som vill luras. Så det är viktigt att vi läser våra biblar, att vi lever med våra biblar. Matteus evangeliet, kapitel 18, vers 12-14. Står det så här. Vad tror ni? Om någon har 100 får och ett av dem kommer bort, lämnar han då inte de 99 i bergen och går ut och letar efter det som gick vilse? Och om man finner det, ja jag säger det sanningen, han gläder sig mer över det fåret än över de 99 som aldrig gick vilse. På samma sätt är det inte er himmelske fars vilja att någon enda av dessa små ska gå förlorad. Det här är ett sjukt provocerande bibelord.
Ibland så läser man det i förbifarten och tänker, åh fint, han räddade fåret. Men det Jesus säger här, det är att jag går ut med 100 får. Jag tar 99 av dem, som jag tappar bort ett. Och då lämnar jag 99 helt utan beskydd, helt utan liksom omsorg, helt utan någon som har koll på vad de gör. Jag lämnar dem ensamma i bergen och så går jag iväg. Och så hämtar han det fåret som han har tappat bort. Och så fortsätter han att säga, för det är så, alltså, i visst hade väl den här bonden gjort så, den här herden gjort så. Som att det här är det mest självklara i världen, att vi skulle överge hela vår trygghet för att ta den enda som jag tappar bort. Det är fullständigt orimligt. Jag vet inte om man inser det också. Tänk om alla 99 hade sprungit bort liksom, medan Jesus inte var där. Det här liksom, jag tror han säger det här, det är inte för att visa att, inte bara för att visa att Gud vill ha omsorg om oss, utan också för att han vill provocera oss. Han vill säga, så här gör Gud. Det här är fullständigt orimligt sätt att tänka, men Gud gör så. Det finns en sång som heter Reckless Love. Nu kan jag tappa översättningen bara för det. Men vårdslös kärlek. Och i mänskligt perspektiv så är det här fullständigt vårdslöst. Vilken människa skulle riskera 99% av sin egendom för att hitta den enda procenten som var borta? Det finns ingen människa. Men i människors mått skulle man ta de 99. Skulle man ha gått stängt in dem i sin hage. Sen kanske man skulle ha gått och leta. Beroende på hur desperat man var efter det 100:e fåret. Annars tänker man att det blir ett 100:e får till efter ett tag. Så funkar får, så visst jag har lärt mig i alla fall. Och inte nog med att Jesus säger att vi offrar vad som helst för att hitta det där sista fåret. Så säger han också, när jag hittar det fåret så är jag mer glad över mitt enda får än över de 99 som jag har haft hela tiden. Visst att man blir glad om man hittar något man tappar bort. Men nu är jag ganska glad över det jag har kvar också. Mänskligt sett så är inte det här heller rimligt. Mänskligt sett så tänker man att ja, men jag är glad om 99. I bästa fall får jag tillbaka mitt 100. Varje fall om man är som mig. Vissa är mer noga med att leta så här. Jag tänker att det löser sig. Och så blir det så. Men mänskligt sett så är det här som Jesus säger fullständigt idiotiskt. Om vi ska vara helt ärliga. Det finns ingen logik i det. Det finns ingen resonemang, ingen liksom logiskt resonemang. Utan det är bara en förklaring på hur Gud är. Så låt oss provoceras lite grann idag av att Gud säger, var beredd att lämna vad som helst för att hitta den enda som ännu inte är funnen. Så, jag har 3 punkter. Nu har jag läst bibelordet, det brukar vara en bra början sådär. Så jag har 3 punkter. Du ska börja med att Jesus söker dig. För det spelar ingen roll var du är, vem du är, var du har hamnat, så söker Jesus dig. Det spelar ingen roll hur många han redan har hittat, så vill han hitta dig också. Så vill han ta oss fram till mig. Han vill hitta mig också, han vill hitta er också. Jesus söker efter er. Och inte nog med det, Jesus älskar oss. Han söker oss för att han älskar oss. Han älskar oss så orimligt mycket. Så han är beredd att gå genom eld och vatten för att hitta oss. För att sträcka ut en hand till oss och säga, kom till mig, jag vill förlåta dina synder. Han var beredd att dö på korset. Som är en av de värsta dödsstraffen som har funnits historiskt. Han var beredd att dö, plågas, för att sträcka ut en hand och säga, hej, välkommen, här är jag. Han är beredd att göra så mycket mer än vad vi någonsin kan föreställa oss. Han är beredd att lämna 99 för att hitta en. Men till skillnad mot får så kan vi tacka nej. Ett får som är borttappat, det tar under armen och så går du liksom. Om du orkar bära ett får under armen, det vill säga. Men en människa kan säga nej. Jesus han står med en utsträckt hand och säger, här är jag. Kom hem till de 99. I Sverige är det snarare kom hem till den en än i 99. Men Jesus står där med utsträckt hand och säger, kom hem. Jag har fixat allt för dig. Jag förlåter dina synder. Jag kan hela dina sår. Jag kan förvandla ditt liv. Kom hem. Vi kan bara ta emot med utsträckta händer. Och säga tack Jesus för att du räddade mig. Tack Jesus för att du förlåtit mig. Tack Jesus för att du har förvandlat mitt liv. Jesus söker dig. Har du ännu inte sagt till Jesus, här är jag.
Jag vill komma till dig. Så idag dagen. Det var så bra du läste i början. Idag är frälsningens dag. Har du ännu inte tagit emot Jesus, så idag dagen. Jag ska bara säga det. Punkt nummer 2. Han glädjer sig över dig. Inte nog med att han först gör allting för att nå fram till oss. När han väl då hittar oss, då säger han nu är jag beredd att göra vad som helst för att fira det här också. Han är mer glad över den han precis har hittat än alla han hittade tidigare. Vilket gör att han alltid liksom exponentiellt blir mer glad för varje människa han hittar. För varje människa som träcker ut handen och säger ja tack Jesus. Han jublar när vi väljer att följa honom. Han jublar när vi säger Jesus, tack för din orimliga kärlek. Tack för din nåd, tack för din förlåtelse, tack för din förvandling. Då jublar han. Då kommer han där, då är de 99 fåren där och då kommer han här. Yes, idag blev Benjamin frälst, juhu! Jag vet inte om det är exakt så, men så ser det ut i mitt huvud. Jag är ganska så här, jag bygger alltid bilder i huvudet runt saker. Så då tänker jag att så ser det ut. Det blir fest. Det står på andra ställen i Bibeln att när någon tar emot så blir det fest i himlen. Han söker oss. Och inte nog med att han gör vad som helst för att hitta oss. När han har hittat oss, då börjar han fira att vi har tackat ja. Då börjar det bli fest i himlen och säger, igen, äntligen har vi hittat en till. Äntligen har en till funnit sig fram till Jesus. Nu kommer vi till en delen som kanske kan vara lite provokativ. Min rubrik heter, de 99 var ensamma i bergen. De lämnades i bergen utan skydd. Karg miljö, utan att veta vart deras herde var. De lämnades vind för våg för att Jesus behövde hitta en till. Som kyrka tror jag vi behöver ta det här på allvar. Jag tror vi behöver ta det här till vårt hjärta. Jag tror vi behöver be att vi ska bli formade efter Guds hjärta. För det här är ingenting. Det här är någonting tufft för oss som redan har valt att tro. Det Jesus säger att det kan bli jobbigt för er. För jag behöver hitta en till. Tänk vad härligt när det blir jobbigt i kyrkan så vi får nå nya människor, eller hur? Ja, det är någon som tyckte det i alla fall. Ja, jag var en som sa en gång att det är bra om de som har med i kyrkan länge sitter som på nålar. För då når vi nya människor. Det behöver kanske inte vara så extremt. Men vi behöver fundera på vad är vi beredda att göra för att nå den enda? Vad är vi som kyrka beredda att offra för att nå den enda? Nu är ni ju ganska moderna här så. Men kanske behöver vi fundera på vilken typ av musik kör vi? Ska vi verkligen vara kvar ens i den här lokalen? Finns det en annan lokal som ska vara någon annanstans? Jag har ingen aning. Vad är vi beredda på att offra för att Gud ska få nå en till? Sitter vi fast i någonting så att vi inte når vidare? Eller är vi beredda på att offra allt för att nå en till? Vi som människor och vi som kyrka, vad är vi beredda att offra? Är jag som människa beredd att offra min bekvämlighet hemma för att ta hem någon till mig? Och få möta dem. Är jag som människa beredd att offra min lunchrast på jobbet när jag egentligen vill sitta själv och scrolla på telefonen för att prata med min kollega om Jesus? Vad är vi beredda på att offra för att nå en till? Hur obekväma är vi beredda att bli för att nå en till? Jag önskar och jag hoppas att vi ska be att som kyrka, som församlingar i Halland, egentligen i Sverige, men i Halland där jag är just nu, om att vi ska bli kyrkor som är beredda på att vara obekväma. Som är beredda på att bli lämnade i bergen, få sitta på nålar, tycka att livet är jobbigt, så vi får nå en människa till. Vad är vi beredda på att ge upp för att nå en människa till? Svaret borde vara enkelt. Och det är allt. Sen är inte det enkelt, får vi vara ärliga med. Men svaret borde vara allt. Vi behöver söka Gud, söka hans hjärta och be honom hjälp mig och vara beredd på att offra allt för att nå en människa till. Är vi beredda att våga vårt liv för att nå en människa till? Jag träffade en missionär nu helgen som var i Peru nu, men som var missionär i Kina. Där de inte får berätta på gatan öppet om de tror på Jesus. De var beredda på att offra sitt liv för att nå en människa till med evangelium.
Vad är vi som kyrka beredda att förändra för att nå en människa till? Vad är vi som individer beredda att offra för att nå en människa till? Nu ska jag, vi ska höja lite grann stämningen igen så ni sitter här och känner, det var tufft. Men att Jesus han söker oss. Även om du en gång har sökt dig fram till honom så går vi på vägar där det är svajigt. Vi faller och vi ställer oss upp. Jesus han går vid vår sida och reser oss upp. Han söker oss, han älskar oss. Han är beredd att gå orimligt långt för att förvandla våra liv. Och han glädjer sig över oss. Han glädjer sig över alla som redan har tagit emot. Men han glädjer sig också över varje människa som väljer att ta emot dag för dag. Vad är vi som kyrka beredda på att offra för att leva som Jesus gjorde? För att leva ett liv enligt Guds hjärta. Jag vill avsluta med att lämna möjlighet och säga till Jesus, här är jag. Du som söker mig, jag vill ta emot dig. Och jag vill bara att alla blundar. Och är man här inne idag som vill säga, Jesus, här är jag. Jag vill vända mig till dig. Förlåt mina synder. Om det så är för första gången eller hundrade gången, det spelar mig ingen roll faktiskt. Men är du här idag som vill säga, Jesus, här är jag. Förlåt mina synder. Vänd mig till dig. Så räck en hand nu. Amen. Gud välsigne er. Gud välsigne er. Amen. Gud välsigne er. Amen. Gud välsigne er. Jag vet inte att Jesus, ni som har sträckt era händer, jag ska bara berätta att Jesus älskar er. Jesus söker er idag. Han vill visa sin kärlek för er idag. Han är inte långt bort utan han står med en utsträckt hand. Så idag har ni sträckt era händer och sagt, Jesus, jag vill ta din hand. Jag vill be en bön för alla som har sträckt sin hand. Tack Jesus för att du är här. Jag tackar för att du är en levande Gud. Du är inte en död Gud. Du är en levande Gud som vill förvandla liv. Du är en levande Gud som har förlåtit synder. Du är en levande Gud som förvandlar våra inre Jesus. Tack Jesus för att du ser någon som har sträckt sin hand idag och sagt, Jesus, här är jag. Tack Jesus för att du inte ser en och tar den handen och säger, Jesus, välkommen hem. Välkommen in till mig. Välkommen in i kärleken. Tack Jesus för att du dog på korset för våran skull. Jag tackar för att vi får ge gensvar på det genom att säga tack Jesus för allt du har gjort för oss. Jag tackar också Jesus för att du har fest nu Jesus. De som har sträckt sin hand idag har sagt, Jesus, här är jag. Jag tackar för att det är fest nu Jesus. Tackar för att vi får ha fest här Jesus. Du bara får glädje och säga yes, tack Jesus. Men jag tackar för att du också är fest i himlen Jesus. Tackar för att andevärlden jublar inför dig Jesus. Men Jesus, jag ber dig också att vi ska få hjärtan som går i enlighet med ditt hjärta, Jesus. Jag ber att du ska forma vårt inre så vi blir beredda att offra på samma sätt som du offrade, Jesus. Så vi blir beredda på att gå på samma sätt som du gick, Jesus. Tack Jesus för att vårt hjärta ska bli format efter ditt hjärta. Jag ber dig att du ska komma på den här platsen just nu, Jesus. Falla med din heliga ande, Jesus. Och bara börja forma våra hjärtan. Börja bryta och bända i det som är vårt inre, Jesus. För att formas efter din vilja. Amen.